egen tid. Rummet där tankar får flöda precis dit de vill. En ostörd plats där min kreativitet får blomstra i lugn och ro. Hej. Förlåt, det känns bara så jävla fyrkantigt. Vad menar du? Square. Det känns platt, fyrkantigt, pretto. Jag vet inte vad... Vadå? Så nu för att du går på teaterhögskolan så känner du att så här, oh, det här är inte tillräckligt djupt för mig, eller vadå? Nej, jag springer runt och leker apa med två kryckor. Utmana mig på något sätt. Jag vet inte vad... Mr. Konstnär, vet du... Ruben Östlund hade en apman med i sin film och han fick en fucking guldannanas. Käften! Du har inte ens sett filmen. Jag ska se den på fredag.